Hej hej och varmt välkomna tillbaka hit till kanalen. Idag ska det handla om projekt Blåmesen, PVn här, 444 ES 1953. Det pågår ju lite grejer parallellt kring den. Motorn är ju på gång, motorfix, motorrenovering. Och bromsarna har vi också börjat titta på, lite komponenter till det. Men om man inte har någon kaross att fästa allt det här i, så ja, då blir det ju ingen bil av det. Så här börjar vi kolla på allvar på karossen och se hur mycket som behöver göras. Om det kommer några negativa överraskningar eller möjligtvis något positivt. Vem vet? Och titta gärna på hela filmen, för det kommer också en efterlysning. Jag behöver er hjälp gällande en grej. Nu kör vi! Bakskärmarna måste ju av. Och stötfångaren. Det är ju helt tveklöst så. Jag måste jag bort för att se vad jag har att jobba med här gällande rosten. Och det är ju de här bitarna då som ska sättas dit. Själva dörken bak. Och ja, sen är det ju ytterplåten under bakluckan. Då ska vi se här inne. Här är ju skruvarna till bakskärmarna. Och jag kan säga att jag ser att skärmarna har varit av. Så här ser det ut original. Så här. Alltså skruvat inifrån och ut. Eller vänta, vad är det här? Jo, här är skallen. Och så med fyrkantiga brickor så här. Rektangulära brickor. Den där är ju inte original. Den är inte original, den är inte original. Det där är nog en originalskruv. Likaså där. Den där. Ja, sen är det inte mycket kvar här nere. Kexigt. Där har vi en liten skada också. Som är i innerskärmen. Men det där ska väl kunna vara hyfsat enkelt att laga, hoppas jag. Här är ju skyddsplåten, eller den här stänkskyddsplåten. Höger. Och här är då infästningarna till stötfångarens bärjärn. Och det är ju genomgående här. Jag för mig att de kanske sitter fast här, någon av dem, på den sidan. Men det lär visa sig. Det bästa vore ju att lossa här först. Men det är väldigt rostigt. Undrar hur det här kommer gå. Ja, det är ju bara att börja på, så får vi se. Och sen här i främre infästningen av bakskärmarna så är det ju skruvat utifrån, alltså där från det här hållet och in. Och då sitter de ju här inne. Ja, och vad är det att snacka om egentligen, om de är skruvade inifrån, eller utifrån eller inifrån? Ja, dels så vill jag visa hur det ser ut original, hur det är original. Och det är liksom en indikation på om det har skruvats med bilen eller inte. Och i det här fallet så har jag ju misstänkt hela tiden att skärmarna är bytta. Det sitter ju fel
baklysen på bland annat då, som många har påpekat. Kan ju vara så att det är begagnade skärmar från en 57a som har hamnat på den här bilen. Så tyckte man att ja, men de där baklyserna, de kan väl sitta där. Så ser det lite modernare ut. För det finns ju ingenting här nere som tyder på, eller gör det? Jag ska inte säga för mycket. Där ser det nästan ut som att de har... Kan det vara... Nej, de hålen sitter väl längre bak i så fall. Lite intressant faktiskt. Det där lär väl visa sig efterhand, tänker jag. Jo, men det är ju så här med det här med skruvarna. Om de är... Det kan ju tyckas enkelt då, eller praktiskt, att de ska vara skruvade inifrån och ner till ett... Någon slags mutterstycke. Ja, i skärmen då. Men... ja, för då är det ju... Då kan man sitta inne i lugn och ro och så hittar man de här skallarna enkelt och de är förmodligen i rätt så bra skick. Men problemet är ju då att hela gängbiten är ju extremt rostig. Så då kan det ju vara svårt att få bort dem. Det andra scenariot är ju att skruvarna då är skruvade inifrån skärmen, underifrån skärmen, utifrån eller vad man nu ska säga. Och in. Och då kan det ju vara en massa jobb att lokalisera skallen. Frilägga den från diverse underredsmassa, förhoppningsvis finns det sånt, och skräp och diverse jox. Men när man väl har hittat skallen och fått den ren och fått ett bra grepp om den, då har man större chans att då är det större chans att skruvarna lossnar på ett bra sätt, eftersom då sitter de ju, gängdelen sitter ju då inne i bagaget, till exempel i det här fallet då. På folkabubblor som jag skruvade mycket med förr i tiden, så för bra länge sedan, så sitter de ju utifrån och in. Så där var det mycket bortpillande av underredsmassa, men när man väl hade kommit åt skallen så ja, lossnade de rätt så bra faktiskt. Men här är det, på PV:n bak så är det faktiskt på två olika sätt. Ja, vi får se vilket som går smidigast. Oj, det krasar. Vad var detta? Oj. Viktigt att man får bra grepp på skallarna, men det var kändes rätt bra här faktiskt. Aj. Oj. Jag som har skrutit om hur frisk den här är i karossen. Oj. Kolla här. Här är ju skruvar och mutterstyckena. Allt i ett. Och här var ju också en som inte behövde lossas, för den gick igenom. Eller det är två, nej, hur många är det? De gick igenom, oj, skärmen. Oj, det blir spännande direkt här. Men det är väl det som är meningen. Jag går det av så gör det inget. Det är nästan det enklast. Och det gjorde den.
tror inte det finns mer att skruva på den här. Fin spårskruv här. Sådana ska man vara rädd om. Kexigt här alltså. Ja, jag är faktiskt osäker på hur 57-ans baklysen sitter och hur man får bort det där glaset och sargen. Så jag tänker jag ska titta i en bok. För jag vill ju inte riskera att paja något. Så vi ska titta i instruktionsboken för 1957 års modell av Volvo PV, 444L och LS. Då lär det finnas med av det här i och med att det här var ju nytt för året och de här baklyserna fanns ju bara på årsmodell 1957. M44, nej. En till 544. Det där är en fransk variant. 444. PV 444. Den som senare kommer att heta A, eller kallas A. B, C. B, där kom takjöken. C, takjök. D, takjök. Men inte alla D, för den försvann under den serien. E, den är ju bekant, eller hur? Så väldigt snygg. Och här har de plockat bort göken. H. Där har de satt dit släta horn. För de kom ju redan på E-modellerna, men på alla H var det ju de här andra stötfångarhornen. Och frågan är, framrutorna blev ju lite större. Har de gjort något åt det? Ja, inte helt omöjligt att det är lite större, jag vet inte. Men där ser man i alla fall att den sidoblinkersen är lite annorlunda på H-modellen. Och sen har de lagt till det där baklyset där uppe på karossidan. Och sen kommer K, och den är ju likadan som H, förutom grillen. Men har de gjort något mer ändå? Nej. Det här registreringsskylten, det ser ut som AI har fejkat någon slags text där. Men det här var långt före AI. Men K, vad kommer efter K? Jo, här kommer L. Den här är det vi ska ha. Och den här ser ju faktiskt lite annorlunda ut jämfört med K. Då ska vi se här. Skötsel. Kan det vara där? Glödlampor. Sidan 56. Kolla.
vacker bil. En väldigt fint skick på den här boken faktiskt. Bekant instrumentpanel. Många bilder känner jag igen från e-böckerna också. 444E. Här ser man också att de återanvänt bilder. För den här klänsen fanns ju inte på L. Välbekant bränslepump. Här kommer vi till något. Stod det inte 56? I. Jag ser här är vi på sidan 42. Stod det inte? Glödlampor. Jaha, det kanske är en specifikation över vilka glödlampor som ska användas. Kan det vara så? Vi går till sidan 56 ändå här. Jo, just det. Glödlampor. Lampa bak för stoppljus, blinkers och bakljus. 25. Det är ju fortfarande 6 volts på de här L-modellerna. Strålkastar glödlampor. Här ser man att det faktiskt är på en 57. För det är ju den enda årsmodellen av PV som har den här blinkersen fram innanför strålkastaren. Mellan strålkastaren och grillen. Sen kom de ju här ute på 544. Det är också den här gamla fina med den här hästskoformen där. Symmetrisk strålkastarinsats. Robolite, Robert Bosch. Den här känner vi igen också. Men det är återanvänt för det är den gamla överliggaren här skulle jag med säkerhet säga faktiskt. Men visar de inte bak? Står det bara i text? Byta av glödlampor för stopp och bakljus. Då baklyktorna är av samma konstruktion som lyktan för parkeringsljus och främre körvisare. Tillgår byta av glödlampor som ovan beskrivits. Jaha. Lossa sargen med en skruvmejsel. Lossa glaset på samma sätt. Glödlampan är nu åtkomlig för byte. Observera att stiften på socken har olika läge. Ja, vad roligt, då har vi lärt oss det. Och det var lite som jag anade att det var bara att bända där. Men det är så mycket skönare att bända när man vet att det är det man ska göra. Så man inte bänder för att sabba, utan bänder för att faktiskt få bort det på korrekt sätt. Ja, där kom jag in. Bakom gummit. Oj, vad vackert. Made in England. Svårt att säga om det är glas eller plast. Känns nästan som glas. Jag tänker om det hade varit plast hade det inte varit så blankt och fint.
Ja, jag får gå en annan väg helt enkelt. Det finns alltid alternativ. Nu ska jag knipsa. Nej, det ska jag inte. Jag vill försöka undvika att knipsa så långt det går. Det här känner jag inte igen som original, att någon skulle, att det skulle vara liksom i en sån här gul slang typ. Eller lossar, ja. Ja, okej då. Lite måste jag knipsa, men här är ju legitimt tycker jag. Jag har ingen lust att börja bråka med en gammal sockerbit. Och här har någon jordat det på något vis som inte ser original ut. I alla fall inte kabelskon här. Så. Fin grej. Ja, nu hänger den bara i stänkskyddsplåten. Men här blir det faktiskt lite vinkelslip nu. Jaha, men vad trevligt, där kom den ju. Lite motstånd ändå, men i det stora hela väldigt smidigt måste jag säga, i och med att det var så mycket som bara lossnade. Det var inte särskilt rostfritt om man säger så. Ja, jag vet inte om den här skärmen kommer gå att rädda. Det är ju väldigt mycket jobb i så fall. Hela infästningen är ju borta egentligen. Mer eller mindre runt om här. Där ser man hur man kan luras av att den ser... Ja, den ser väl inte så fräsch ut kanske. I och för sig. Men utifrån sett ser den ju väldigt räddningsbar ut. Men jag tror faktiskt knappt att den är det. Och här är stenskottsplåten. Den måste ju vara bytt. De här fanns ju att köpa ganska länge. Som eftermarknadsdel. Så det här kanske är en sån. Där råkade jag kapa lite elakt in i den faktiskt. Ja, ja, så är det ibland. Man är inte felfri. Där är lite rost. Det här är ju inget som är någon kritisk detalj överhuvudtaget. Alltså så, den där kommer ju gå att rädda hur lätt som helst. Och hur ser det ut här då? Ja, inte så väldigt bra.
Här var det ju mer än jag trodde. Oj. Första steget här är ju att ta bort de här skruvarna. Se hur mycket man kan återanvända av de här snabbmuttrarna eller mutterstycken eller vad man nu ska kalla det. Och sen kedjelisten här. Kunde ju vara trevligt om man kunde få loss hel. Den är ju bra att ha som mall om inte annat. Det är inte en original utan det är en sån här som är helt i plast. De var ju liksom lite textilaktiga som original de här. Och det här är definitivt en senare variant. Men det finns, alltså de här har inte riktigt rätt utseende i ytan, i utskiktet. Om man vill vara väldigt originaltrogen. De ser lite plastiga ut helt enkelt. Men det finns, numera finns det. Sådana här kedjelister att köpa på metervara som är mer originallika i sin look än vad de här är. Så det vill man ju gärna ha. Men kul ändå. En bakskärm avplockad. Det är ju ändå en... Det händer lite när man plockar av en skärm på en sån här bil. För att det är ju ändå en rätt så stor kaka av yttre delen av karossen. När man ser avstannade renoveringsobjekt på Folker eller på PV eller sånt där. Eller liknande bilar. Framförallt Volkswagen eller PV, Folkabubbla. Det som den här som har påbörjat renoveringen alltid har gjort, det är att plockat av alla fyra skärmarna. Det är nästan 100%. Det finns inget påbörjat renoveringsobjekt som där inte skärmarna är borttagna. Det är lite intressant faktiskt. Man ser många sådana, eller man ser dem då och då ute på annons. För det är ju ganska enkelt, det är en stor kaka. Man ser liksom vad, det blottar ganska mycket. Och ungefär som i det här fallet så, ja, många kanske tappar sugen. Men det tänker inte jag göra. Det här ska vi laga. Nu knipsar jag på vänstra också här. Sen har jag redan varit under och skruvat lite här. Det var ju några få skruvar som gick att lossa. Någonting här som sitter. Det var de här två, eller i alla fall en av dem, som spökar. Det är lite rost. Über alles.
Ja, det här var inte så muntert. Kolla här. Det är liksom borta hela vägen här. Och skärmen är ju inte mycket att ha. Jaha, jaha. Det var väl roligt det där. Nu har vi ännu mer att göra och ännu mer att göra film på. Det ska vi väl glädjas åt, tänker jag. Det här är ju ingenting som är omöjligt och inte heller något som man är på något sätt tvungen att göra, utan det är en hobby och då ska det vara roligt. Då får man väl se det här lite positivt. Allt går att laga, nästan i alla fall. Så att ja, det är väl bara att kämpa på. Inte försöka, eller rättare sagt att försöka att inte nedslås av helheten och känna att det här är vanmäktigt, utan man får fokusera på varje liten del och sen tar man sig framåt därifrån. Ska vi se om vi kan få bort den här stötfångaren också. Eller heter det kofångare? Jag vet inte om jag kommer behöva banka lite på den sidan också, men jag ska försöka här nu och böja lite först och se vad som händer. Fina grejer det här, va? Nu är det två hela satser. Två kompletta satser, alltså nya nynitade belägg, band på backar till två bilar. Blåmesen och Foxen, räven. Snyggt, va? Blästrat, lackat, nitat. Tack igen, Lasse. Nu tänker jag att jag ska lägga upp den här istället. Den är ju lite intryckt bak. Och säga att den är direkt krockad är väl att kanske ta i. Men stötfångaren var ju liksom intryckt mot bakstycket på bilen. Så de här räknar ju inte med att jag ska kunna återanvända. Eller kunna, men jag kommer inte göra det. Så jag var inte så rädd om dem när jag tog bort dem. Även om det egentligen bara är skruvarna jag har kapat i. Och sen de här ytterbitarna är ju inte särskilt fina. Det man får vara rädd om här, det är ju de här bullhornen. Och överliggaren här, som ju är speciell för de Volvo PV som har bullhorn. Det är alltså en bulligare överliggare, kan man säga.
bulligare än den som kom senare under 1953 års modell. När de här raka hornen kom, då blev även överliggaren lite, ja vad ska man säga, mindre sluttande här. Så det är en annan. Och mittendelen här, det lär väl få se hur den ser ut. Ja, jag tycker mig kunna se att den här ytterbiten, som ju då är vänster på bilen, va? Den är ju av den nyare typen. Men den här högerbiten är faktiskt en originalbit för bullhorn. Och det ser väl den där mittbiten ut att vara också. Ja, men det är ju trevligt. Den här har någon bytt ut en gång. Förmodligen varit och skruvat på en bilskrot och hittat något som såg hyfsat fräscht ut. Köpt för några kronor kanske och skruvat dit. Med stor möda, möjligtvis. Ja, snygg grej ändå. Reflexerna är ju fina, tycker jag. De kan man ju mycket väl återanvända. Och de här hållarna. Ja, det var ju lite rostigt där, det ska jag inte förneka. Och det hade väl varit konstigt annars kanske. Men jag tänkte vi skulle sticka emellan med en annan grej här. Som i och för sig inte på något sätt är akut. Men som jag är väldigt sugen på att göra. Som jag har väntat på egentligen sedan jag köpte blåmesen mer eller mindre. Och det är det här. Här är framstolarna till blåmesen. Och eftersom det då är en special, en ES i det här fallet, så ska den ju ha den här rödgrårandiga klassiska klädseln. Och om man tittar på hur de här sitter, alltså längdjusteringsspaken, så skulle det vara så att det där är förarstolen och det är passagerarstolen. Och om det är så på riktigt, eller om det är, ja, om de kommer från den bilen, det kan ju inte jag veta. Men de följde med löst i bilen egentligen. Den här är ju betydligt mer medfaren heter det ju. Och den ser ganska så nersutten ut. Eller om den har, det har legat grejer på den eller något. Den här känns ju mer bullig, men det kan man kanske luras av det. Av klädseln menar jag. För det är ju så att den här har en sån här formsydd, om man ska kalla det original, eller ja, Volvo erbjöd ju i alla fall såna här klädslar som man kunde få på sin nya bil. Och då är det liksom en nästan som att den är, ja, omklädd mer eller mindre. En väldigt, väldigt väl skyddande överdragsklädsel. Och det fanns ju faktiskt rätt så många på den tiden som var rädda om sina bilar. Det finns det väl fortfarande, men som lät de här sitta på ja, under hela tiden de hade bilen. Så ibland ser man ju än idag bilar som är, fina bilar som är i originalskick och som har sån här ja, påsydd överdragsklädsel. Och där förmodligen originalklädseln aldrig är använd. Så här tänkte jag då att nu ska jag plocka av det här. Så får vi se hur det ser ut under. Det känns inte jättebra att den här har liksom kletat sig. Det här skumgummit eller vad man ska kalla det. Men ja, vi hoppas att det ser okej ut där. Det är dags att sprätta lite. Tänker det är lika bra att börja här. Där det redan har släppt. Kanske.
eller? Ja. Behövdes inga verktyg. Fastkletad den här är. Ja, det är ju välgjort det här arbetet, det måste man säga. Vad ska man säga om det här då? Lite av en besvikelse kanske. Hade hoppats på lite bättre skick. Lite större skillnad mellan de här två. Det gråa ser ju ungefär likadant ut. Man ser här att det rödgråa här är ju kanske lite mörkare här. Det ser lite mer blekt ut där. Sen är frågan hur mycket som är smuts och så, men jag vill nog påstå att jag tycker den här ser mindre blekt ut. Och likadant här nere ser det mindre blekt ut. I framkant här. Så syns det kanske allra tydligast. Så nog är det säkert så att den här stolen då har, eller sätet, vad man nu vill kalla det. Att det här har haft överdrag på sig i alla fall under en längre period än det där. Kan vi ju tro. Ja, det har den ju. Eftersom det satt på nu. Men det här kanske är vad man kan begära. Eller förvänta sig av en 70 år gammal bil. Som ingen har brytt sig särskilt mycket om på ja, de senaste 50 åren. I alla fall, får man nog säga. Så vad vi vet i alla fall. Men kul att se det tycker jag. Och det gick ju ändå relativt enkelt att ta bort det. Även om det var, ja, det satt. Det var ett gediget jobb de har gjort en gång i tiden och satt dit det där. Sen är det lite synd med det här, med de här resterna här. Jag vet inte om man kan skrapa av det på något sätt. Ja, det där kommer nog gå att få bort så småningom om man lägger lite jobb på det. Ganska hyfsade stolar ändå, tycker jag, faktiskt. 70 år gamla. Jag lämnar det så länge. Det var kul att se hur det ser ut där under.
Lite besviken kanske, men ja, man ska nog... Det var väl ungefär vad man kan räkna med ändå. Nu tänkte jag fortsätta med karossen. Den här bakluckan är jag lite tveksam till hur den är i formen. Jag har fått en känsla av att den kanske är lite deformerad. Jag vet inte om det stämmer, men jag känner på mig det lite grann. Så jag tänker att jag ska ta bort den här luckan. Och sen när jag passar in den här nya plåten här under bakluckan, så ska jag ha en annan lucka på plats här som jag litar på formen på. För att det är ju väldigt dumt att hålla på att passa in ny plåt och så visar det sig att karossdelarna runt omkring inte har rätt form. Jag tänker att den kanske är lite intryckt här nere. Det är det nämligen som jag misstänker. Och sen är det ju det här med skärmar. Vi har ju konstaterat att bakskärmarna är, ja, de är för dåliga helt enkelt. Jag kommer inte kunna fixa till dem. Det är alldeles för mycket jobb. De är väl inte bortom all räddning, men de var faktiskt mycket sämre än vad jag trodde. Mycket sämre. Nästan hela kanten är ju borta, infästningen på båda. Hit till vänstersidan har jag då fått tag i en skärm, en begagnad skärm som är väldigt fräsch och som har en bra och korrekt form. Så den kommer jag ju såklart använda där. Och det kommer vara till stor hjälp när jag börjar passa in den här plåten. Men höger bakskärm, där har jag ett problem. Problemet är att jag har ingen sån. Jag har ju framskärmar, det har jag också fått tag i. Men höger bakskärm. Så därför tänkte jag här och nu efterlysa en sån. Är det någon av er som tittar som har en höger bakskärm till en Volvo PV i någorlunda hyfsat begagnat skick, inte allt för dålig, så är jag mycket intresserad av att köpa den, eller om någon rent av skulle vilja göra en donation till projektet. Det rasslar ju på med rätt mycket pengar när man har flera projekt samtidigt så här. Så all hjälp är ju naturligtvis väldigt tacksam, men samtidigt ingenting som jag förväntar mig på något sätt. Så hör av er om ni har en höger bakskärm till en Volvo PV över, eller om någon ni känner har det, så är jag väldigt intresserad. Vi kan gå upp här på lagret och titta lite på hur de där skärmarna ser ut. Lite halvdåligt ljus här, men vi får göra vad vi kan. Här ser vi då skärminfästningen på höger bakskärm. Här fram är det ju liksom borta alltihop. Och där nere. Och vänsterskärmen här är ju snudd på ännu sämre. Ni ser ju, det är borta nästan allt. Här är de två framskärmarna som jag har fått tag i. De är inte perfekta. De kommer behöva lite lagning. Men de är ganska bra. Man kan säga att de är bra, bra renoveringsobjekt. Renoveringsobjekt till renoveringsobjektet. Så är det, så blir det.
Men som jag har sagt förr och jag säger det igen, det är ju roligt att hålla på. Det ska vara roligt och det är roligt och det är ingen som tvingar en till det här, utan det är ju helt enkelt en hobby som ger mycket tillbaka. Och det här att jaga delar, det är ju också en del av det. Det känner ju säkert många av er igen. Att ja, det ska inte vara jätteenkelt alltid. Det ska vara lite kamp också. Ja, åter till bakluckan då. Det är ju väldigt enkelt. Det sitter ju bara med 4 skruvar på varje sida här. Här ser vi också den fina duvgråa originalfärgen. Den blåa duvgråa. Vi ser ju här också på vänster gångjärn att det är lite rostigt här. Någon har varit på och svetsat där, men sen har det släppt igen. Så där kan det ju inte få vara heller. På den här sidan sitter det ju bättre. Jag vet inte, finns det något patentsätt att ta bort en baklucka på en PV på? Jag vet inte. Och ha några extra, eller ha en medhjälpare kan nog vara en bra grej. Jag vet inte riktigt vad som kommer hända här när den lossnar. Ja, gick ju fint det där. Ingen större grej, såklart. Jag skulle kanske ha tagit det här sist. För då hade den kunnat vila mer stabilt på det här. Men så är det. För det här fladdrar ju bara med. Medan det här har ju en spärr. Som inte riktigt funkar som den ska på den här bilen. Får kolla på det där. Hur sitter de här egentligen? Är de svetsade eller? Nej, de är skruvade. Själva gångjärnen är skruvade. Men här har ju hela fästet släppt. Oj, där kom den. Här är den andra bakluckan som jag tänkte prova med. En B18-lucka. Inte så dumt. Kanske man ska låta sitta kvar. Om det nu skulle bli så att jag kommer använda den luckan, det är inte alls säkert. Nu börjar det bli så pass frilagt här så man kan snart fundera på att börja kapa faktiskt. Och det är ju ett spännande steg.
Här är alla skruvarna från bakskärmarna. Inte så snyggt, va? Ja, det där är till bakluckan. Och det var i princip inte en enda som gick och lossa på riktigt sätt. Man ser att de har liksom lossnat. Det här är ju mutterstycken då som sitter fast i karossen. Men allt det här är ju liksom, ja, det har bara lossnat. Här är en originalbricka, en sån här fyrkantig. De kan man ju försöka vara lite rädd om. Där är en också, och där är en. Och nu när jag har fått bort alla rester av skruvar och även den här kedelisten då på båda sidorna, så kan man se mer tydligt här hur det ser ut. Här är ändå relativt okej. Okay. Främre delen här på högersidan. Där är ju ett rejält hål. Och där är ett rejält hål, men de här två hålen är ju, de är ganska distinkta hål på något sätt. Så att de är nog hyfsat lätta att laga. Det är här då, man måste gå ut lite på kanten där. Den är ju, den klarar sig bättre. Här, ja. Sen är den här klassiska böjen här då. PV-böjen. Så går det ju. Så fortsätter det. Men sen här har vi ju då faktiskt två stycken helt krya originalhål. Här sitter väl lite kvar. Vad är det? Satt en bricka kvar där. Se om det där hålet är väl... Ja, det här ska ändå bytas. Här är... Gummigenomföring. Tillbaklyserna. Den ramlar rakt ut. Jag plockar den här på vänstersidan också. Oj. Ja, och här på vänstersidan då, där har vi i alla fall ett hål som är okej. Okay. Här är inte okej. Okay. Här är väldigt inte okej. Okay. Den här är ju ganska rejält rostigt faktiskt. Ja, det är ju väldigt spännande det här. Nu börjar det bli frilagt mycket av eländet faktiskt. Men jag tror jag måste börja skrapa lite här på... också skrapa bort lite gammal massa och skräp för att se riktigt var rosten slutar.
Ganska risigt skick minsann på den här bakre plåten. Den känns väldigt tunn och fladdrig. Här är ju någon gammal lagning som någon har gjort en gång i tiden med popnit. Här ser man också resten av detsamma. Gummiplugg. Där hade man ju hoppats att någon hade sprutat in lite rostskydd. Lite då och då. Det kanske hade klarat sig bättre. Den går ju till den här balken här. Den nedre delen här. Där är också. Ja, det är ju till infästningen för stötfångaren förresten. Ja. Här på högersidan ser man ännu tydligare att det är balkens innanmäte. Och den är ju sämre på högersidan än på vänstersidan. Ja, och man kan faktiskt se att bilen är aningen sämre på högersidan. Och det är ju ofta så att bilar rostar mer på den sidan där man har mötande trafik. Alltså nutida bilar, de rostar ofta mest på vänstra sidan. Den här bilen har ju gått mer i vänstertrafik än i högertrafik. Den är ju från 53 och... Ja, den är ju registrerad, vad sa vi, 3 september va? 1967. Eller förlåt, 1953. Och högertrafikomläggningen var ju faktiskt i början av september 1967. Ganska precis 14 år efter att bilen kom i trafik. Så 14 år, nära på dagen, gick den i trafik i vänstertrafik. Och om vi tänker oss att den har stått sedan 1975, att den användes senast 1975, så gick den då alltså 8 år i högertrafik. Så blir det ju då. Lite spännande att tänka sig.
Ja, det börjar ta sig faktiskt. Nu är det ju bortrensat här. Det tar emot lite egentligen att skrapa bort all den här original våffelpappen. Men det finns liksom inget annat alternativ. Jag måste ha det rent här för att kunna se omfattningen av rostskadorna. Och för att kunna laga här, svetsa och fixa på ett bra sätt. Och en första snabb inpassning eller test av de här reparationsplåtarna. Det ser ju väldigt hoppfullt ut tycker jag. Så, vad kul. Det är på gång här med blåmesen. Det tar sin tid att komma till det läget om man faktiskt kan börja passa in ny plåt. Och vi är inte riktigt där än. Det är ju faktiskt så att jag behöver er hjälp också. Om ni kan hjälpa till med höger tips om höger framskärm. Förlåt, bakskärm. Därför att innan jag svetsade här så vill jag kunna ha båda bakskärmarna provmonterade och även baklucka. Och luckan och höger skärm har jag ju. Vänster, förlåt. Höger saknas. Så innan de är på plats så blir det ingen slutinpassning av det här. Men det är på god väg. Alla steg är viktiga och det är alltid kul att komma framåt. Det känns också väldigt roligt att kunna, i och med det här, kunna leverera en färsk film från nya verkstaden med riktigt mek. Hoppas ni gillar det här. Hoppas ni vill fortsätta att titta på den här kanalen 20:e århundradets räv. Jag kommer fortsätta leverera filmer så mycket jag kan och orkar. Så hoppas ni vill tipsa fler som är intresserade av klassiker om den här kanalen. Ha det så bra. Vi ses snart igen. Hej!